Får jag be om största möjliga tystnad. Idag är det den 31 oktober 2020, lördag morgon. Och vi har haft ett träningspass ute i klostrets budoakademi i trädgården. Och nu är det dags för den sista delen här i dagens session. Och vi kommer göra Shinkon Kishin no Ho. Det är en gammal sekvens av en kombination mellan meditation, kroppsrörelse och visualisering. Och normalt sett så brukar vi göra det här inomhus i dojon i klostret. Men idag så kommer vi göra som man gjorde förr i tiden, att man är ute i naturen och gärna i ett moment, i en aspekt som kallas för Oharaido no Okami. Och det betyder alltså den renande aspekten i naturen. Precis som vattnet har, som vinden har, som jorden har. Det finns en cirkulation i naturen som man tar också, som man tar med i Shinkon Kishin no Ho. Shinkon Kishin no Ho kallas ibland för Shinkokyo. Det är det korta namnet för det hela. Och det vi gör är att vi kommer göra olika rörelser. Vi kommer göra rörelser då vi får kontakt med vattnet, jorden, himlen. Och vi kommer landa i vårt centrum. Vi kommer klappa 4 gånger. Och det handlar om att vara medveten om naturens element. Himmel, jord, eld och vatten. Vi kommer göra den himmelska fågelbåten, Torfune. Det är ett sätt att hämta kraft och energi även när vi står i något så vederkvickande som kallt, friskt, rinnande vatten. Och efter det tar vi kontakt med himmel och jord. Vi skakar vårt centrum. För att bli ett med den här känslan och ett i kroppen, ett med naturen. Och det är det som Shinkon Kishin no Ho betyder. Det handlar om att hitta sitt varande i naturen, att vara ett med alla naturens element. Och Oharaido no Okami, det är alltså den renande aspekten. Den första aspekten som vi ruskar in, det är Amatsu, det är solens aspekt, Amaterasu Okami. Och det handlar om ett varmt och strålande hjärta. Det andra, det är ett rent hjärta. Och det sista vi ruskar in och blir rätt med, det är enhetens aspekt. Att vara ett med allt. Och vattnet hjälper oss, det kalla vattnet hjälper oss att bli väldigt levande här och nu. Och det är därför vi är ute på morgonkvisten här och gör Shinkon Kishin no Ho.
Hey!